Jag tror, precis som du säger, att intuitivt av ganska enkel resonemang som inte behöver gå så långt så skulle folk i allmänhet kunna finna det som korrekt att låta vilken politisk fraktion som helst välja att gå sin egen väg, välja att starta ett nytt Sverige så som de kanske skulle se det, eller ett nytt samhälle inom Sverige. Men samtidigt så i och med detta så kommer också skräckhistorierna, så kommer farhågorna kring vad detta skulle innebära. De ser det som en princip som är mycket korrekt i förhållande till det demokratiska resonemanget att var och en har rätt till sin åsikt och borde få uttrycka den. Men vad händer med de fattiga? Vad händer med Just den saken skulle de kunna lag? föra upp samma sak med Seasteading. Men varför ska de ha någonting att göra med... Nej, förlåt mig, nu börjar jag i fel ände såklart. Jag borde besvara frågan, vad händer med de fattiga från början? Det är den första frågan. Och det ska vi göra en podcast om lite senare. Men jag kan ju bara säga det som en liten preludium till det. Att i ett fritt samhälle så skulle de flesta människor utan någon svårighet kunna få ett jobb hur lätt som helst och kunna försörja sig på egen hand. De få människor som inte kan få ett jobb, som inte kan försörja sig själva och som inte kan lita på vänner eller släkt för att försörja sig själva. Det är faktiskt så att människor, om man kikar på det, är av naturen. Läs någon bok om evolutionärpsykologi som hanterar vad människan är för sorts varelse, så ska ni se att människan är en flockvarelse. En varelse som vill ta hand om andra människor. Jo visst, det... Så den här saken om att människor, vad händer med de fattiga? Det är självklart att vi vill hjälpa dem. Jo, Det enda precis. problemet är att att man tar tillräckligt mycket pengar för att hjälpa alla. Och sen finns det viss problem med att få människor att tycka om att hjälpa människor som inte tillhör deras grupp. Och det är ett problem med välfärdsstaten som bara bryr sig om sin nationalistiska grupp och inte bryr sig om människor som svälter i andra länder för att svenskar är mycket mer värdefulla än folk som dör. Förlåt mig. Det är precis så det ligger till, att nationella gränsen går över det mänskliga medlidandet. Men det är ju en följd av indoktrinering och hur som helst, kanske skulle inte den här frågan om de fattiga vara den främsta i ett nyutbrutet samhälle. Utan då kanske snarare frågan skulle vara, hur ska vi undvika att dessa människor bara kommer bli ett rövarband som inte lyder under svenska regler, som kommer stjäla från andra, eller de kommer ha stöld inom sin egen koloni där misär kommer att råda för alla rånar alla. Faktum är att när jag ställde frågan om folk skulle tillåta secession på Flashbacks forum så fanns det ju möjlighet för folk att svara så här, vad de tyckte om idén. Och vad jag minns så var det inte riktigt de argumenten som folk förde fram varför man inte skulle tillåta secession av de som inte tyckte det var en bra idé. Nej. Utan de menade bland annat att det skulle bryta mot Sveriges lagar. Okej, men det är nästan förutsättningen att man går omkring dem på något sätt. Jo, men de menar att nej, ni får inte göra detta. För det bryter mot Sveriges lagar. Så att själva förutsättningen för det alltså grusas. Ja, så de resonemang som först dyker upp mot de här argumenten är inte de mest finslipade. Nej. Men det här är ju, secession är ju en idé som, ska säga, som libertarianer i allmänhet har fört fram som ett förslag på ganska länge. Den idén har varit väldigt stark i USA. Det är ju inte bara kring libertarianer som den här idén har florerat såklart, utan det var kring religiösa Ja, rörelser också. och den borde egentligen vara en självklar idé för alla politiska grupper som vill uppnå sin egen speciella variant av deras
samhälle som de tycker är bäst. Varför skulle inte socialister bilda sitt eget samhälle? De kanske får gå samman och uppnå sina egna ideal. Mm, visst. Men nu har vi ju stött den här idén lite. Och då kan vi gå in på en fjärde idé om sätt att uppnå frihet i dagens politiska miljö. Visst. Och det är idén om kontraekonomi. Och det är ju en idé som har förts fram av... Heter de my-rothbardianer eller left-rothbardianer? Ja, jag har hört åtminstone vänster-rothbardianer, det har jag hört. Mm. Och det är vänster-libertarianer också. Och det här är en idé som fördes fram av, rätta mig om det är fel, Samuel Conkins, den tredje. Det stämmer att en Samuel Conkin har fört fram den här idén. Jag är inte helt säker på om han är myntare utav den, men att han har utvecklat den. Han var en av de första som har varit kända för idén i alla fall. Precis, han har kommit att associeras med den här idén. Och han har ju skrivit ett manifest som berör just den här idén. Det är ju allmänt känt som agorism. Mm. Och tanken med det hela är att man ska i dagens miljö undvika statens klåfingriga händer genom att försöka göra så mycket som möjligt, handla så mycket som möjligt, producera så mycket som möjligt på den svarta marknaden. Precis, tanken är en sorts snöbollseffekt. Om man börjar sköta mer och mer ekonomiska bitar utan statens inblandning, så kommer de ekonomiska incitamenten före de politiska att ta överhanden. Mm. Det är ju en väldigt bra insikt att börja med, att det är ekonomiska intressen som styr mycket av människans beteenden. Precis, det är ofta så att det är enklare att agera efter ekonomiska incitament som märks direkt än att övertyga sig själv om idéer, och plötsligt så har det gått så långt att man står där och inser att oj, vad mycket som fungerar utan statens inblandning. Vad barockt det är att staten överhuvudtaget påstår sig behöva ha monopol av den här verksamheten. Om jag ser dig tjäna pengar på en sak, och att jag ser dig och många andra leva ett gott liv i ett fritt samhälle, då ser jag inga större anledningar till att lita på politikernas ord om att det skulle vara jättehemskt i ett sådant samhälle. Nej, precis. Man har konkret insikt, man är en del av det själv, eller att det finns i ens närhet och vardag. Och det kan då alltså göra att politiska eller ideologiska övertygelsen följer per automatik när man redan praktiserar det ekonomiskt sett. Mm. Detta är ju såklart en intressant idé, frågan är ju var begränsningarna för en svart marknad ligger. Mm. Eller grå marknad som de ofta vill referera till. Problemet är ju att man kan, det blir svårt, och det har ju undersökts ekonomiskt, att det är väldigt svårt att få en svart marknad att fungera så effektivt som på en vit marknad. För att det är väldigt, till exempel, svårt att föra marknadsföring om sina varor. Anställa folk öppet om att kunna komma till ens företag och jobba svart, för att de flesta människor tycker inte att det är rätt att arbeta svart. Mm. Så det finns ju många sådana problem som gör att svarta marknaden inte i allmänhet fungerar. Precis, det finns ju redan värderingsproblem i samhället, om man ska se det som problem, att folk då alltså hellre ser att man inom citationstecken gör rätt för sig. Men ett annat problem är såklart en organisation som aktivt arbetar för att att sådana system inte ska kunna uppstå. Mm-hmm. Och som har staten på sin sida, statens våldsmonopol. Och det är ju såklart Skatteverket. Så det är väl, skulle jag tro, allmänt känt bland småföretagare att Skatteverket är någon man måste undvika eller hålla sig väl med. Att börja lämna ut doftspår till Skatteverket, så att säga, det behöver inte vara allvarliga saker. Så har man dem snart i hasorna, och det kan vara en livslång association om man inte sköter sina kort rätt, om man säger så. Skatteverket
har ju som, jag ska säga, som praxis att sätta upp vad ska jag säga, problematiska individer på en lista över sådana personer som man, vars deklaration man behöver se över extra noga för att se att det inte är några fel i den. Precis. Och fel. Om man då skulle vara som en egenföretagare och ägna sig åt lite kontraekonomi vid sidan av och det skulle bli känt, då skulle Skatteverket direkt se över ens verksamhet för att se om det finns något vad de kallar fuffens. Ja, det skulle inte dröja länge innan man fick ett sådant hett spår efter sig. Det skulle också kunna vara någon angivare. Det är trots allt så att skattemässigt sett lever vi i angivarland eller angivarparadigm. Att det är fortfarande så att för skattefusk så lyssnar Skatteverket gärna till angivare. Men nu tror jag alltså att vi ska överdriva här med angivarland för att... Nej, alltså inte enligt den gamla kommunistiska traditionen. Nej, alltså... kan jag inte säga någonting här. För att, jag kan ju säga att jag känner ett antal personer som inte har haft några problem och de är inte liberaler. Nej, de är precis. Inte liberaler, men de har inga problem att så att säga vända sig till att få till svart arbetskraft för att få någonting gjort. Nej, alltså det förekommer ju och jag skulle ju definitivt argumentera för att den här gråa / svarta marknaden redan är ett faktum i stor grad. Det behöver inte vara övertygade liberaler som håller på med detta, utan detta eftersträvas redan av småföretagare för att få verksamheten att gå ihop, för att få en extra slant, för att de vet att de redan betalar in kopiösa mängder skatt och knappast kan se det som att den där 100-lappen nödvändigtvis måste slinka dit också. Men jag vet också per konkreta fall folk som har ägnat sig åt dessa aktiviteter, kommit undan med dem i flera år, men efter ett tag har åkt dit, och det har i ett fall som jag känner till varit på grund av angiveri. Så att det är inte så att Skatteverket nonchalerar sådana källor. Alltså det kan räcka med ganska lite för att de ska fatta intresse för någon verksamhet. Men att det finns ju många verksamheter, och om man kan spela spelet rätt så tror jag det finns en väg att gå. Definitivt, men frågan är i vilken mån man kan expandera utan att ta oproportionerliga risker. Det är en viktig punkt att ta upp i alla fall. Det är inte helt riskfritt att hålla på med kontraekonomi. Det skulle kunna vara så att det är ju mer riskfritt för individen som ändå inte har några så att säga entreprenörsmässiga verksamheter i övrigt, ingen verksamhet som man för under någon sorts legitim stämpel, utan så på individnivå så tror jag nog att det har stor potential, men frågan är hur det ska kunna individer är ändå bara så bra på att bilda organisationer. Jag menar, frågan är om inte företag ändå krävs för att få någon storlek på det här. Och där tror jag att man har något problem med algoritmen. Och det är det här att om det är så att deras tanke verkar vara ungefär som att om tillräckligt många människor håller på med så att säga gråa marknader, håller på med inte helt enligt staten laglig verksamhet, då skulle statens förtroende minska, de skulle få in mindre skatter och de skulle inte kunna utöva lika mycket makt. Och det är positivt. Och man skulle kunna se det som de kanske ser det som att det är en väg man behöver gå, att först är det en person som håller på med kontraekonomi, sen går den till med fler och fler håller på med det och verksamheten ökar och det skapas handelsförbindelser. Jag känner någon som håller på med att snickra, du känner på någon som kan så här ge mig datortjänster och man kan skapa massa utbyten på det här sättet. Jo, precis. Utbyten av vilket... Ja, handel som inte staten kan kontrollera. Ja, precis. Och det är positivt. Och då är frågan... Om den kontraekonomiska tanken är att det här kan lösas genom att det blir en snöbollseffekt, då tror jag nog kanske att det finns en viss finns poäng i det. För att vissa människor tror jag är villiga att bryta mot lagen om det är som de vet om att många andra gör det och att de kan tjäna pengar på det. Och om det redan finns ett stort antal människor som gör det, då blir det mer ekonomiskt troligt att de gör det.